spelade precis, det var så ett Largo konsert, två fioler bara, som är mycket vackert tycker vi. Vi kommer nu spela ur en kantat där texten heter, nu ska se. Kom till er som min spricht Gottes son. Den handlar i princip om att vad Gud har lovat håller han, och han kommer hjälpa till så att jag får vara med änglarna i himlen.